blev ni alls grejsna här, va? Vad tyckte ni om min nya enrummare? Den är bra fast den trycker lite över muskeltrossarna. Ja, ni undrar säkert vad jag gör i det här århundradet. Jo, det ska jag tala om. Jag är här och inför humorn. Innan jag kom hit så fanns här inte humor för 5 öre. Men nu finns det. För 5 öre. För att inte skämma bort dem här nu så har jag börjat med den enklaste formen av all humor. Vitsen. Vet du, med en 7-8 tråkiga ord. Och så ett roligt ord på slutet och efteråt. Och då börjar jag med skotten och tändstickorna. Nej, det gör jag inte. Den är för rolig den. Jag tar Olsson. Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, Fingal Olsson är ju död. Det är han inte, han rör ju på sig. Nåja, nu är det ju inte alla människor som passar för alla historier. Man måste liksom kunna berätta dem på olika sätt. Ibland så är det en ren betoningsfråga det där. Som till exempel, är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, han är ju död. Det är han inte, han rör ju på sig. Då blir det genast lite folkligare, så att säga. När jag har dubbla föreställningar, då brukar jag köra med en förkortad version. Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, han är ute och rör på sig. Så har jag en liten allvarligare variant också. Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, han är död. Eller Fingal Olsson som sitter där borta, är inte han död? Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, men där borta. Är det inte Fingal Nilsson som sitter där borta? Nej, det är Fingal Olsson som rör på sig. Är han död? Nej, det är Fingal Nilsson som är död. Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Ja, visst. Jag får ta till mig specialen här. Restaurangversionen. Hör nu, är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Det här är inte mitt bord. Och jag talar med källarmästaren. Han är död. Jag talar med hovmästaren. Han rör på sig. Vem fan ska jag då tala med? Ni kan ju tala med Fingal Olsson. Han sitter där borta. Jag undrar om man ska våga sig på en liten fräckis. Då kommer man väl aldrig härifrån sen. Det är inte så lätt att vara rolig här heller. I förrgår kväll... Ja, jag tror det räcker nu, ja. Ja. Då har vi den här med skotten och tändstickorna. Nej, det var den vi började med förut. Ja, men... Nej, nu vet jag. Ester! Nej. Ester! Ester!